Hej, jag tycker det vore bra om Turkiet fick bli medlem i Europeiska unionen. Det skulle skapa en mer dynamisk europeisk arbetsmarknad. Det skulle stimulera handel och ekonomiskt välstånd. Men det skulle också ställa tuffare krav på Turkiet att de måste respektera mänskliga rättigheter. I Turkiet finns det idag många minoriteter som har det väldigt tufft, till exempel den kurdiska minoriteten som inte ens får tala sitt eget språk. Om Turkiet vill bli medlem i EU så har vi möjlighet att ställa tuffa krav på dem att de måste respektera mänskliga rättigheter och det skapar drivkrafter för dem att bättra sig. Det skulle också skapa en större legitimitet för den europeiska unionen när man försöker medla fred i konflikter mellan Israel och Palestina när det blir tydligt att EU inte är en kristen klubb utan en union som inte särbehandlar Turkiet. Därför tycker jag att statsminister Reinfeldt borde verka för att Turkiet ska få bli medlem i Europeiska unionen.